Ja, det är dags för duell. Jocke och Jonna sitter här i fortets gamla restaurang. Ser ut som en väldigt romantisk middag. Ni är på dejt. Känns det romantiskt? Ja, det är väl oxfilé, hamburgare och... Alltså, jag svettas bara. Jag skakar alltså. Ja, då har vi alltså så här. Är att den som äter upp mest, det som finns på tallriken, får nästan nyckel. På hemkunskapen sa de att man bara behövde smaka. Ja, det, ja, det duger inte på fortet. Ja. Det måste svälja, ätas upp. Men då, den som smakar mest då vinner. Ja. Är ni beredda? Kom igen, Jonna! Kom igen nu, du klarar det. Ni får börja när jag ser till. Det är bäst, Jonna. Ja. Klara, färdiga, kör! Jag är ledsen, Sigrid. Det är tuppdesiklar, det är rostade larver, pungkulor. Och sen har ni också ett glas där med lite kourin. Det är mycket protein på den tallriken. Nej. Men va? Jag trodde det var vatten du fick. Men alltså, hur? Är det rostade larver? Det är en nyckel. Ta bara den. Jocke, ta den. Alltså, känner ni lukten? Nej. Nej, nej, det luktar så mycket. Varsågod och börja. Åh, gud. Nej, fy fan. Smaka på glasen bara. Det räcker ju att ta en som det här ser ut, så jämnt som det verkar vara. Alltså, den tittar ju på mig också. Ja, ta något som inte tittar på dig då. Jonna, om de börjar räkna ner sen, ta en klunk och så har du vunnit. Åh, bra, Jocke! Vadå, har Jocke börjat innan dig, Jonna? Jonna, kör. Ja, Jonna, det kör. Måste du ta äta mer i sådana fall om du ska... Det är kyckling bara, kör. Jocke, ta en till stickel. Vi fixar det. Vilken är det då? Det är de här. Det är de små. Ja, det är som en oliv typ. Ett, två, tre. Kör! Vi älskar Jocke, det. Är det, ja, det är så nära. Du kommer ångra det här med sådana. Kör bara. Och det där är urin. Oh my god, det är verkligen urin. Ja, i jämförelse är det där gott, tror jag. Nu är det svara, Jocke! Bra, Jocke! Måste svälja också. Inte bara tugga, men kom igen. Ja! Kom igen, Jonna. Ja, Jonna, bra. Tänk på något annat. Du äter mest nu. Du äter mest nu, Jonna. Jonna svalde. Jonna svalde. Den första som sväljer och gapar. Jonna har tagit halva. Hon har visat att hon har svalt första halvan av skalbaggen. Jonna, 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 Jonna. Bra, Jonna. Bra, Jonna. Men Jonna har tagit sista. Jonna har tagit sista. Ta sista, Jocke. Nu är det lugnt alltså. Sista. Ja! Du är i ledningen och så sväljer du sista. Då vinner du nu. Svara då, Jocke. Svälj då. Du är stark, Jonna. Ett, två. Ja! Jonna! Jonna! Jonna är segrare. Stark jobbat av er båda. Jonna! Stark jobbat av er båda. Vi äter aldrig mer det här igen. Alltså, Jocke är ju rädd för allt i matväg. Jag kan inte förlora mot Jocke i det här. Han som inte ens äter alltså cornfärs eller svamp. Och nu sitter han och tuggar på en kackerlacka och ska vinna över mig i det. Aldrig i livet. Ja, oh, alltså nu åker jag onödan med. Ännu värre. Oh. Det är för fan vad vidrigt det var alltså.